Så. Då gör vi ett försök och så ser vi vad som händer. Ja. Vårt motto. Vårt hemliga motto. Hallå. Detta. Du får läxa till nästa filmning och faktiskt motbetinga det här. Okej, du gör H-ordet. Ja. Hej allihopa och välkomna hit. Jag heter... Halle? Lig. Ja, bra. Nu bara pratar jag med kameran, behöver inte bry dig om det. Jag är precis dumma brorsan. Hej allihopa, välkomna hit. Jag heter Ulrika. Och det här är Åsa. Hörru, vi jobbar. Okej, okay. Jag ska försöka skärpa mig. Ja, säkert. Det kommer ju att gå. Skål. Här går jag skog. Det gick åt skogen för länge sedan. Midori. Nej. Hej allihopa och välkomna hit. Jag heter Ulrika. Och jag heter Åsa. Idag ska vi prata om kroppskontroll. Ja, det ska vi göra.